Marcus Sivfors från MK Flygvänstern, femte tid i den andra omgången. Sivfors på en fjärde, trail på en femte plats. Men det är fortfarande då Niklas Eriksson, SNK Örebro, som håller ledningen före Sturesson. Ingen utav de tre vill in i alternativet istället. Och Marcus Sivfors är det som går in i alternativet på första varvet. Väldigt samlade så här långt. Det som blir det svåra fjärder upp i ledningen utav Niklas Eriksson. Det ska gå ut så mycket och göra 360. Jörgen Sturesson från Skene. Andra platsen så har vi tagit in Sonne. Sivfors som har varit ute och kört alternativet. Verkar vara problem för Nilsson, den för Trail kommer snabbt in i kanten. Hittar dock ingen lucka utan Nilsson. Sturesson såg ut som att han laddade för att gå på alternativet. Gick ut ganska brett, men nu har han sista turnen. Av alternativet. Trail kommer inte att behålla sin tredje plats när Sivfors kommer där bakom. Och ska han göra ett riktigt hästalternativ? Nej, det kommer inte gå för Sivfors. Kommer Holger Nalsköld på innekant. Han kommer också knäppa Tom Nilsson på näsan. Nilsson halkar ner till den tredje. Trail hittar ingen plats att ta sig ut i. Jörgen Sturesson fortfarande fram i täten då. Kommer du emot en hitseger? Sivfors på en andra. Vi får Nilsson på tredje. Och Trail